Jag började väl skriva när jag var 15 ungefär. Då började jag skriva en dagbok på nätet, typ en blogg, mest för mina kompisar och så. Och det började med att jag skrev 4-5 rader i veckan kanske. Men behovet att skriva, det växte väldigt, väldigt snabbt. Så efter ett halvår skrev jag flera sidor om dagen. Och efter ytterligare något halvår så började jag skriva lite noveller och dikter. Jag blev väldigt inspirerad av att läsa andra unga som skrev. Jag hittade någon tidskrift och någon antologi med ungas texter. Så det fick mig att börja skriva skönlitterärt. Det är nästan lite olika för varje berättelse, för varje novell och bok. Men just Anrop från inre rymden, där hämtade jag ganska mycket inspiration från min egen barndom, saker som jag mindes. Jag kan berätta om en novell, den första i boken, som handlar om en flicka som håller på att förlora sin bästa vän. Det började egentligen med att jag ville skriva om en katt som vi hade när jag var liten och vi bodde på bondgård. Den här katten var lite egensinnig och hon fick kattungar alldeles fel tid på året när det fortfarande var kallt. Och vi visste ingenting för hon hade gömt dem. Men en dag så hörde min mamma hur det krafsade på ytterdörren och när hon öppnade så såg hon att katten stod där nere med sina kattungar utlagda och försökte få min mamma att släppa in dem i värmen. Men när mamma hon tittade på kattungarna så såg hon att de hade redan frusit ihjäl. Det var för sent. Men katten kunde inte eller ville inte förstå det så hon fortsatte försöka få min mamma att ta in dem. Och när jag skrev om det här så tog berättelsen en annan väg och handlade då om den här flickan som förlorar sin bästa vän. Och det finns en katt också, det finns kattungar och i den här berättelsen så överlever kattungarna och den här flickan, berättelsen handlar om hur hon tvingas acceptera att vänskapen redan är död. Jag är egentligen inte jättebra på att avgöra när boken är klar och det är tur att jag har en förläggare som säger till mig att den här måste du skriva om en gång eller kanske 2. Och sen kan det vara på andra hållet att jag kan titta på mina färdiga utgivna böcker och tycka att det här hade jag kunnat ändra eller göra bättre eller så. Men att få en bok färdig är mycket av ett teamwork med förläggaren och med redaktören som hjälper en med språket och så. Och just Anrop från inre rymden så minns jag att redaktören skickade sin omgång med ändringar och jag kände att nu är det inte så betydelsefullt längre, nu är det liksom bara små saker kvar. Och då får jag nog känna att jag har gjort mitt bästa med den här boken. Nu måste den få pröva sina vingar. Även om det kanske finns saker som går att göra bättre så får den ut i världen. Ja, alltså det som driver mig framförallt är rent egoistiskt att jag tycker det är så roligt att skriva. Jag tycker verkligen det är jättekul och jag känner att jag upptäcker världar i mig själv när jag skriver som jag inte visste fanns och som kanske aldrig hade fått komma till tal som jag inte hade försökt skriva fram dem. Och sen tycker jag väldigt mycket om att gå in i den här hyperkoncentrerade bubblan och glömma bort både mig själv och världen och skriva. Men sen när boken är färdig så är jag jätteglad om den hittar läsare och kanske kan väcka tankar hos dem och kanske också trösta eller stärka den som läser. Och just Anrop från inre rymden tycker jag är en bok som vill just det, att den vill att den som läser ska känna med karaktärerna och känna att även när saker och ting är jättejobbiga så kan man känna att man har en inre styrka som gör att man klarar av saker bättre än man tror.